Mer eller mindre smarta digitala röstassistenter har ju all anledning att slå stort här i närtid. Allra helst nu när såväl Apples Siri som Google-assistenten finns på svenska med vissa fördumningar. I dagens avsnitt här på Teknik med Evensson så ska vi ta och kika lite närmare på vad Google-assistenten och lite mer specifikt Google Home Mini, vad den kan göra för dig och ditt liv här i vardagen. Just Google Home Mini här, den har ju funnits att köpa på gråimporterade marknaden en längre period. Sedan några månader tillbaka så finns den dock att köpa på officiellt stöd med svenska som förvalt språk och med dokumentation på svenska. Någonting som garanterat sänker tröskeln en del för nya användare. För cirka 650 kronor så får du då den här runda lilla pucken som kan berätta diverse väsentliga saker för dig. Du kan ju fråga om exempelvis vädret, vad du har för någonting planerat på kalendern eller som vi gör allra mest frekvent, be den att ställa timers när du lagar mat exempelvis. Ställ en timer på 15 sekunder, tack. Okej, 15 sekunder. Börja nu. Det går även att koppla upp den mot konton på exempelvis Spotify för att använda den som en högtalare och be Google-assistenten spela upp musik åt dig. Har du en Chromecast-kompatibel TV eller en Chromecast kopplad till din TV? Ja, då kan du även be din Google-assistent att spela upp material från exempelvis YouTube på din TV utan att behöva röra fjärrkontrollen överhuvudtaget. Givetvis finns det en hel del annat som du kan använda din Google-assistent till och kanske det mest intressanta det är de möjligheter som finns kring det smarta hemmet. Tänk själv att kunna koppla upp dina smarta lampor mot Google-assistenten och helt enkelt med rösten styra exempelvis fönsterlamporna och kunna tända och släcka dem utan att ens behöva röra lillfingret. Men hur har då Google Home Mini påverkat vårat liv här hemma? Ja, vårat primära bruk det har ju varit framförallt som en liten hjälpreda i köket. Jag använder den väldigt frekvent när jag lagar mat för att be Google-assistenten ställa timers med mera. En stor fördel med just Google-assistenten är att den klarar av flera stycken samtidiga timers och är inte begränsad så att du bara kan hålla koll på ett långkok. Utöver det så jobbar ju tvååringen här i hemmet stenhårt på att få Google här att lyssna på henne och få den att starta babblarna från Spotify. Hon är oroväckande nära att lyckas med det och när det händer så kommer vi få lyssna ännu mer på babblarna än vad vi redan gör. Spela babblarna på Spotify, tack. Spelar babblarna på Spotify. Hej Google, byt till nästa låt, tack. Vi flyger över kullarna. Hej Google. Men nu, oavsett hur smidigt Google-assistenten än plockar upp och tolkar såväl våra som hennes önskemål när det kommer till att spela upp musik så är det här inte direkt en trivsam musikupplevelse som så. Den här lilla högtalaren lämnar en hel del att önska när det kommer till musikuppspelning och då är det i så fall bättre att koppla den mot en blåtandshögtalare exempelvis och spela upp musik via den istället. Som en ständigt uppkopplad digital assistent däremot så är det väldigt smidigt just som sagt kunna ställa timers. Fråga om vädret, fråga om vad dagen innehåller, schemat, nyheter med mycket mera. Gillar du att få en liten sammanfattning på morgonen när du kommer upp och dricker din morgonkaffe så kan du ställa in så att din Google-assistent berättar vad du har planerat på din dag. Du kan be Google-assistenten att få nyheter från Sveriges Radio exempelvis och en liten allmän sammanfattning om vad som väntar. Hur ser min dag ut? Hejsan Joakim. Klockan är 12.26. Just nu i Karlstad är det minus 2 grader och soligt. Idag kommer det att bli molnigt med temperaturer mellan minus 6 och 0. Apropå det så får du inte glömma hämta på förskolan. Ha en underbar dag.
Här är de senaste nyheterna. Här hemma har vi ju helt enkelt varit så nöjd med våran Google Assistent och våran Google Home Mini som ständigt är inkopplad och lyssnar att vi mer eller mindre helt har frångått och använda oss av Siri som trots allt bor i såväl våra iPhones som Apple Watches här hemma. Men då kan man undra, finns det ingenting negativt med Google Home Mini? Jo, och som med all teknik så finns det givetvis saker som inte funkar helt klockrent direkt ur kartongen. Det här är ju fortfarande väldigt mycket av ett work in progress. Det är pågående arbete för att förbättra upplevelsen med Google Assistenten överlag och Google Home Mini. Vi har haft en del problem med att Google här plockar upp samtal och bakgrundsbrus och försöker tolka det som någon slags fråga. Det blir lite småläskigt när man sitter i soffan i godan ro och pratar sinsemellan och Google Assistenten borta i köket plötsligt börjar försöka svara på saker som det inte ens har ställt en fråga om och lite av och till konstaterar att hon inte kan hjälpa oss med det vi inte har frågat om. Det här är ju givetvis någonting som kommer att förbättras med tiden i takt med att Google lägger mer utvecklingstid på och att fler använder sin Google Assistent. En helt annan grej och kanske än viktigare, det är ju den frågan om integritet. Vad du som användare känner för att Googles servrar ständigt är uppkopplade mot den här lilla enheten och att den ständigt avlyssnar vad du säger i ditt hem. Det finns på undersidan en knapp för att stänga av mikrofonen i det fall som du verkligen inte vill bli avlyssnad, men känner du ett behov av att använda den mer ofta än inte så kanske inte det här är riktigt rätt pryl för dig. Ja, vad är då slutsatsen? Blir det en hiss eller en diss utav Google Home Mini? Ja, och för våran del i våran familj så är det här en fantastiskt smidig liten produkt som gör gott i våran vardag. För det priset som Google begär, det vill säga runt 650 kronor i dagsläget, så är det här ett väldigt smidigt sätt in på marknaden med digitala röstassistenter. Och faktiskt så tycker jag att den är värd det, även om jag redan i grund och botten har Apples Siri i min telefon. Just möjligheterna att kunna ställa timers, använda den vid matlagning, be Google-assistenten konvertera tal, räkna ut valutor, ja, allt det där som man kommer åt bara genom att använda rösten, det gör att jag tycker att det här faktiskt är ett riktigt bra köp som de allra flesta faktiskt skulle kunna ha ganska stor nytta utav. Jag hoppas att det här har varit intressant, informativt och lärorikt. Tack för att du har tittat och på återseende.